Välkommen tillbaka till ny. Hej, välkomna. Och jag hade tänkt att visa hur man skjuter bra FIFA 16 straffar. Hej, välkomna. Och jag hade tänkt att visa hur man skjuter bra FIFA 16 straffar. Hej, välkommen tillbaka till ny video. Och jag hade tänkt att visa hur man skjuter såna här straffar. Hej, välkommen tillbaka till en ny video. Och jag hade tänkt att visa hur man skjuter såna här FIFA 16 straffar. Kan vi få en straff? Och så, då ska du alltså... Ni ser mätaren där nere. Ja, då ska ni alltså trycka på rund på den gröna och hålla in en stund tills den kommer ungefär på 10. Det är steg 1, så vi tar igen. Så mätaren åker så här. Försök få den på det gröna och håll in ett tag och sen så blir det perfekt. Men du, det är inte det enda du behöver göra, för om du bara gör så, då blir det alltså så här. Det går, men det blir bara mitt på. Och vi vill ju helst inte ha det mitt på, va? Så då tar vi då L1. Eller vad? Nej. Ja, det kommer upp här tror jag nu. Då tar ni den och drar den uppåt. Så får ni den där. Men jag tycker det är oftast enklare att ta båda de här joystick-knapparna. Så det är så som jag sa först. Vänta tills den kommer på den gröna. Håller in ett tag så tar jag båda joystick-knapparna dit jag vill att den ska gå. För det känns lite lättare. Så ja. Vi kan köra en gång till. Vi behöver inte ta det här med mätaren. Men joystick-knapparna upp. Nu blev det fort. Men så, ja. Det funkar ändå, ser du. Det är nästan omöjligt för målisen att ta. Så ja, och det går även med lite sämre spelare, eller vad man säger, och inte med så bra höga ratade spelare. Så jag tar och klipper det här och så får ni se. Nu är jag tillbaka här, och då har vi Emir Kuvic, IFK, forward, silvrig spelare. Så ja, nu kör vi. Ser ni, det går lika bra. Lika bra, lite sämre kanske, men... Men man har ju oftast inte en silverspelare i sitt Ultimate Team-lag till exempel. Så ja. Ja, nu sköt jag ju inte så bra då. För jag brukar skjuta mina straffar så här. Så lägger jag dem där. Men i alla fall. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har uppskattat den och att ni har lärt er något nytt. Så ja, vi ses antagligen i nästa video, så hej då.